Efter att ha engagerat mig i vad vi skulle kunna kalla asylrörelsen i Sverige, som på olika sätt hjälper människor som har kommit hit från andra länder på flykt. Flykt från förtryck, eller kanske bara flykt på grund av en oerhört hemsk situation i landet, form av fattigdom eller svält eller politiska anledningar. Samtidigt se hur de behandlas av svenska staten. Vad de politiska beslut som har tagits i, som tas av riksdagen, hur det bidrar till ett stort förtryck av de här människorna på olika sätt. Så var det bland flera av mina vänner, så väcktes det större och större frustration över läget. Och vi kom i kontakt med olika rörelser som hjälper folk med, vi går med att hämta mat till människor som lever i Sverige, men de har inte mat för dagen. De är illegala. Och vi såg samtidigt att det finns en form av bubbla i Sverige att vi tar hand om människor på flykt, behandlar dem väl, och politiken idag är en politik som är en human flyktingpolitik. Men vi håller inte med om det. Vi tycker det är fel, vi tycker det är nonsens på flera sätt. Väljer man att ställa sig emot det här, så även då så blir man illa behandlad. Och vi försökte hitta liksom så många sätt som möjligt att vi som kristna kan göra något. Konkreta saker är såklart att hjälpa de här människorna i Stockholm med SL-kort. Hjälpa dem med mat. Alltså det här är människor som är illegala, som lever gömda. Försökte hitta på så många sätt som möjligt att hjälpa de här människorna. För vi tyckte att det här rimmar väldigt illa med Jesu bergspredikan, där det rimmar väldigt illa med hela Jesu budskap om rättvisa för de förtryckta. Jesus familj var själv flyktingar. Det är folk som Jesus tillhörde och har levt under ständig flykt under många, många år. Moseböckerna påminner ständigt om flykten från Egypten och hur Guds folk levde under flykt. Och vi vill på något sätt vidare manifestera det, att vi tyckte att någonting var fel. Så det vi tycker är inspirerat av liksom profeterna i Gamla testamentet och även Jesus och andra människor i Jesus rörelsen, var att vi gjorde en form av manifestation, och gör fortfarande en gång i månaden utanför Migrationsverket i Solna, Stockholm. Och där vi alltså firar en mässa, regelrätt mässa, där vi har tagit fram en liturgi en
ja, en liturgi, en tidebön. Vi har ber alltså tidebön som är en tradition hämtad från liksom ända ifrån både judisk och en tidig kristen tradition. Där man läser salta salmer och gammal- och nytestamentliga texter i bön tillsammans. Det är alltså förskrivna böner. Jag tog med två. Så här ser de ut. Eller det är så här. Jag kan skicka dem. Om ni vill se vad det är. Vår liturgi är utformad. Och det vi tycker att vi gör, alltså det vi använder oss av liturgin som ett sätt att manifestera vårt missnöje och manifestera Jesu budskap och det vi tror är Gud har sagt till oss. Det Gud har sagt till oss hur vi ska bemöta våra medmänniskor och i det här fallet människor på flykt. Och det är en morgonbön som det kallas i tidebönssammanhang laudes och är uppdelad som en slags vi börjar som en slags omvändelse där vi alla får möjlighet att vända om ifrån. Vi är alla en del av den här behandlingen av alltså hur flyktingar behandlas i Sverige idag. De flesta av oss har röstat fram de politiker som finns idag. Så vi börjar helt enkelt med att en slags omvändelse, bön om förlåtelse och sen fortsätter vi att läsa nya och gammaltestamentliga texter och avsluta med fribön och även såklart Herrens bön. Och det här gör vi som sagt var en gång i månaden. Och det började helt enkelt med ett mail som vi skickade ut eller som jag skickade ut som spreds vidare som visade sig att det fanns ju fler som hade tänkt i de här banorna, tänkt i de här tankarna. Så nu ses vi folk ifrån världsvida kyrkan. Kan vara allt ifrån senast i torsdags var vi 6 personer, ibland så är vi 20-30. Vi är folk från Svenska kyrkan, Vineyard, Kväkarna, ja, en hela liksom försöker, ja, den världsvida kyrkan helt enkelt. Där vi firar mässa med även nattvard. Den här en gemenskapens måltid liksom, där vi bryter bröd och dricker vin tillsammans. Druvjuicer. Och såklart bjuder in Migrationsverkets personal till detta. Vi har en slags programförklaring på framsidan av våran tidebön. Och vi brukar även som en slags En gest att gå i bräschen för kärlek och gemenskap så bjuder vi även på bullar. Och helt enkelt välkomnar alla med frasen alla är välkomna. Det känns som att jag babblar. Får ni någon reaktion från personalen? Ja, det vi gör, alltså vi delar ju ut då, alltså till alla som kommer förbi där. Vi står utanför personalingången också.
Och vi gör det liksom en tid där personalen kommer och vi får väl blandade reaktioner, allt ifrån att de tycker det är bra, för att det vi vill göra, vi vill ju inte, vi ser ju problematiken som att att många människor blir som alltså, robotar eller brickor i ett spel, som i ett system som på något sätt inte är, det är inte i grund och botten liksom människor, utan det är liksom ett, det blir något, när man ser frukten av det här liksom politiska systemet, så är det liksom, det är inte människors människor är, människorna i sig vi är ute efter, liksom, vi är ute efter att liksom det här, alltså det vi ber är att liksom det här ska radikalt förändras liksom, det ska, och det vi peppar dem med är att liksom använda sina hjärtan att när de gör sina beslut, och de flesta tycker det, tycker väl att det är bra, eller de flesta, det tror jag inte. Men många tycker det är bra att vi står där. Och jag tycker det är gott med bullar. Och tycker väl det är liksom... men sen så är det vissa som säger att men skyll inte på mig, skyll på politikerna. Men vi ser ju ändå en koppling att det finns flera liksom... det är ju människor som tar besluten och så. Vi vill ju peppa de här människorna att ta andra beslut helt enkelt. Att kanske till och med försöka vrida och vända på de här lagarna så att de kan användas för att välkomna människor istället. För att tvångsdeportera ut dem till länder som där de skulle bli förföljda, dödade eller tvingas under jorden. Och som sagt var, det är blandade reaktioner. Det är en väldigt svår fråga, tror jag, för alla som jobbar med de här frågorna. Båda, på båda håll, alltså både på Migrationsverket och folk som är mer aktiva i asylrörelsen. För att säga en sak, det är så här också. Människor då, som jobbar med det där, de känner ju inte Jesus, va? De har ju helt andra tankar. Mm. Som alltså behöver be som det är ju, vi blir ju också en ny församling för riksdag och regering där, att de ska bli en förändring där, va? Självklart. Att de liksom, för att så fort de får in Jesus hjärta, då får vi ju en annan syn för dina medmänniskor, va? Det är ju så. Ja. Visst. Det är ju jätteviktigt, så ni står ju frön ändå, för ni känner ju att den heliga anda sätter där. Ja, det är ju det vi hoppas på. Det vi, ja, det känner vi ju definitivt. Ja, det känner vi ju. Ja, då blir det att du sår ju ny frön med det här. Och så får ju Herren göra verken så att ni verkligen fortsätter att be för riks och regering och hela där. För det är där som måste det bli en förändring i tror liksom. Det är väl, alltså vi tror ju på en liksom en slags att det här måste komma underifrån liksom. Ja, den här reaktionen måste komma underifrån och det är underifrån alltså den praktiska hjälpen kommer till de här människorna och det så tror jag är även om man brukar likna att Guds kraft brukar komma, det känns som att det brukar komma från himlen överifrån, men så jag tror ändå på något sätt att Guds kraft kommer minst lika mycket underifrån, om man ska säga så. Ja, för jag rör ju med människors hjärta, va? Så de brinner. Ni brinner ju för det här. Ja. Ja. Oh, ja. Och du måste få brinnande hjärtan för det ska hända något. Ja, det hoppas. Det hoppas. Det är ju såklart en del i vår jag kan ha uteslutit massa här, missat massa viktiga saker här, men ni får väl fråga om ni undrar över något. Nej, jag pratar klart för tillfället. Är det någon mer som man undrar? Är det bara en liten grupp? Är det här känt uttaget för samlingarna? Du sa i Stockholm, det är en stor spet om hela den här grejen du pratar om. Alltså, vi har försökt att...
Du menar om hela, om alla kyrkor? Ja, det börjar bli mer och mer. Det börjar ju bli mer och mer. Alltså, det är såklart, alltså, vi har ju valt kanske av... Vi har ju valt att inte liksom göra... Nu skicka till alla tidningar. Så här, nu ska vi ha en bönemanifestation här utanför. Det som du var inne på där, det är väldigt viktigt att... Vi vill ju beröra de här människorna som jobbar här, deras hjärtan. Och jag tror att det här måste växa fram, likadant som Stockholms bönhus i sig måste växa fram. Men vi mejlar ofta ut, alltså, det är så intressant att vi har mejlat ut till väldigt många svenska kyrkor just för att ibland så har vi inte haft... Jag vill ha en präst som förrättar nattvarden just utifrån att vi vill få med så många som möjligt. Vissa vill kanske inte ta nattvarden av en som inte är en präst helt enkelt. Och då har jag mejlat ut liksom flera gånger och jag får ju inte sällan svar, men samtidigt så är det fascinerande hur det här ändå har spridit sig, hur Ingmar Holsing från Uppsala kväkarförening står på Solna pendeltågsperrong och säger hej, det här, jag fick ett mejl från den här kvinnan, vem är det? Säger ingen, vet om det är. Och hur Niklas Olajsson, präst i Vårby församling, likadant har fått ett mejl som i femte hand på något sätt har kommit i hans kännedom och kan ta med sig vin och bröd för att kunna förrätta nattvarden. Och nu bakar han även bullar. Alltså vi vill ju såklart, alltså det vi tror också är att vi, det här är ett behov för oss själva också. När man ber så på något sätt tror jag att man inlämmas med faktiskt de här människorna som är drabbade också. Alltså på ett sätt att det väcker... Det tycker jag det gjort hos mig i alla fall, att det har väckt en helt annan... Jag tror att Gud har väckt en helt annan passion, eller en sorg kanske framförallt för situationen. Och ja, samlingen i sig tycker jag har blivit en liten kyrka i kyrkan. För mig personligen så är det en viktig del av min kyrka också. Vi har på nu, vi började för ett år sedan och sen hade vi ett uppehåll och sen så nu har vi hållit på. Ja, varje månad här, en gång i månaden. Så nu börjar de säga så här, jaha, är det torsdag? Ja, just det. Så vissa känner igen oss. Det viktigaste är, även om det inte blir jättemånga fort, va? Det viktigaste är att vi som har det här på sitt hjärta, du har det här med ditt hjärta, hör jag. Att du står fast i det här. För längre du tror fast, ju mer kommer människor som du minst anar som har fått det här på sitt hjärta. Bara bli uppmuntrad. Var trofast och stå kvar här, så hör den blåser. Så händer det något. Ett bibelord, jag hänvisar nästan till det, men jag kan läsa från 5 Mosebok 10, vers 16 och framåt. 5 Mosebok 10, 16 och framåt. Jag kanske har det på lappen, men så här, skär bort era hjärtans förhud och sluta upp att vara så stuvnackade. Till Herren er Gud är gudarnas Gud och herrarnas Herre, den store Gud och fruktansvärde hjälte som aldrig är partisk och inte kan mutas. Som ger den faderlöse och änkan deras rätt och som älskar invandraren och ger honom mat och kläder. Även ni ska visa invandraren kärlek, till ni har själva varit invandrare i Egypten.
Jag läste det här, ett år sedan var val, jag läste det här på valdagen, det råkade vara en söndag förstås jag. Och det är, alltså, tänkte kring detta, så var det är så komplicerat för oss att bli politiska som kyrka. Och det här på något sätt, jag vet inte, det är ju inte alltså, partipolitiskt ställningstagande, utan det är på något sätt snarare i, utifrån det här. Men vad säger du om det, alltså det här... Att vi som kyrka har så svårt att vara politiska. Jag tror att vi är så fast i att måste ha en politisk färg. Och att när vi har vissa frågor och tar vissa ställningstaganden så är vi så rädda för att få en viss politisk färg. Men det jag tycker det handlar om är att kyrkan ska definitivt vara politisk. Jesus var definitivt politisk, men politik handlar om det handlar om att leva tillsammans som ett samhälle och som en grupp, att ta hand om varandra, och vi ska liksom kunna leva här tillsammans liksom. Och det är politiskt att göra det, även om det inte är partipolitiskt. Och på det sättet så tycker jag att Jesus var politisk. Det han pratar om berör de här sakerna, liksom hur vi ska förhålla oss till varandra. Och det är ju liksom, skulle vi välja att älska våra nästa, så skulle vi ha ett radikalt förändrat samhälle. Mm. Skulle vi vända andra kinden till skulle vi ha ett mindre våldsamt samhälle. Det är några exempel. Det är en fundering så här, att ju, om jag förstår rätt, så är det dels en aktivism del i detta, men också en tydlig bönedel. Mm. Därför blir det väldigt aktuellt här, men ja, det var därför. Hur tänker ni kring det, så att säga? Det är ju egentligen två olika saker ni får samman. Ja, just det. Det är väl där vi väljer att vi använder oss av bönen som en slags aktivism, eller vad man ska säga då. Där vi använder liturgin som ett sätt att lyfta den här frågan. Och som ett sätt att låta Gud och låta skriften tala. Tala till oss och tala till andra. Och vi ser väl en slags inspiration från hela de liksom gammaltestamentliga profeterna som gjorde det är ingenting om man, alltså, om man jämför det här. Det är ingenting om man jämför med liksom klä av sig nakna och gå runt i staden, och vem är det som väljer att gifta sig med en prostituerad? Hosea. Som ett sätt att visa att staden lever i, eller landet lever i synd. Och det finns ju många exempel på, vad ska jag säga, aktivistiska galna upptåg. Jesus river mörlar ut folk i templet. Så det är ju ett... Och sen vidare i, vad som säger, den kristna historien, så har ju det funnits med liksom, jämna mellanrum. När man röt till i slaverifrågan och så vidare. Så vi tycker väl att det, liksom, det rimmar med storyn i Bibeln, helt enkelt. Var det svaret på din fråga? Mm.